Ja, då är vi på Sundsvalls golfklubb då och tittar till städdagen här. Och vi möter en kille som heter Pio. Hur går det, Pio? Jo, det går bra det här. Vad gör ni då? Vi försöker fixa till bunkran lite eftersom dörrar jag aldrig är i bunkrarna på sommaren. Så måste man ju försöka vara här någon gång så man vet hur det är för de andra hackarna. Ja, just det. Eller hur? Vad är det ni ska göra då? Ska göra lite större och snyggare här så bråda, eller dörrar kan köra med sina elever på sommaren. Som får plats och inte slå ihjäl varandra. Ja, det låter ju vettigt. Det blir ganska snygga kanter också då. Ja, det är... Det är riktigt proffsigt ut här faktiskt. Det hjälper med lite atleter där borta också. Bra killar. Pio, hur ser din golfkarriär ut i sommar då? Ja, jag kör på mycket som vanligt. Gör jag? Ja. Är du laddad? Ja, jag spelar några runder men jag spelar så illa än så länge så jag hoppas att det kan bara bli bättre. Ja, det tror jag också. Det brukar behövas en 10-15 runder innan man börjar få ordning på svingen. Ja, men då önskar lycka till Pio. Tack så mycket då. Pio, skottar. Med hjälp av dörrar och grabbarna. Bra jobbat. Hej. Ja, då står vi här med Dala, Pio och Erik Strandqvist som är vice greenkeeper här på Skottsund. Vad är det vi har gjort nu? Nu har vi gått mest på ännu en bunker. Ja. Så du får zooma in lite grann och kolla här. Ja, vi har gjort det. Eller ska vi ta en före- och efterbil? Jag har gjort det också faktiskt. Nej, jag har gjort det. Ja. Som av en händelse. Som av en händelse så har jag redan gjort det. Ja, men det blir bra det här då. Bra. Det är en förfrågan från dörra.se, ägare dörra. Ja, just det. Att jag vill ha lite en större bunker. Och de goda medlemmarna från Sundsvall Golfklubb har då slag i saken och gjort en lite härligt. Större helt enkelt. Härligt. Nu får utvärderas när sommarens övningar börjar. Bra jobbat, grabbar. Det går lite rött nu. Ja, då har bunkern klar då på övnings green med chipping då. Och nu ser det väldigt bra ut. Vi ska höra vad Janne säger. Ser bra ut nu, Janne, tycker du? Ja, det är kanonbra. Men masterplan, har du följt den? Ja, någon typ av masterplan har haft. Ja, det är bra det. Ja, Erik var här och fixade till det här. Ja, men då tror jag att det blir bra. Ja. Kung. Tack, Janne. Jajamän. Hej.